Då ska vi titta på den grafiska lösningen. Jag väljer 5 för att komma in i grafläget. Och så Sedan så sätter jag in min funktion, då minus x i kvadrat plus 8x plus 9. Sådär. Så sedan vet jag att nollställen ligger vid minus 1 och 9 och jag vet att min maximipunkt ligger där. Om jag nu inte skulle veta av det här och jag inte skulle veta hur jag skulle sätta mitt fönster så kan jag ju visa hur jag kan göra. Jag kan låta det stå på minus 10, 10 här. Minus -10, 10 där. Och så sen så trycker jag bara DRAW. Då ser jag här att kurvan ritas. Jag ser att jag har en maximipunkt någonstans här uppe men jag ser inte var någonstans den är. Men däremot så ser jag att jag får med båda mina nollställen så det jag skulle vilja göra det är att skala om y-axeln. Det jag gör då det är att jag trycker på F2 för zoom och så väljer jag F5 som är auto. Då kommer min räknaren att skala om y-axeln så att den jag får med hela kurvan i det här intervallet, då kan vi se hur det ser ut när jag gör det. Då ser kurvan ut sådär. Och då ser jag att jag får med i alla fall min maximipunkt där, men jag kanske inte kan se exakt var den ligger, men det kan jag räkna ut med hjälp av räknaren. Så trycker jag Shift och väljer Gsolv och så väljer jag Maximi här. Så, och då får jag x-värdet 4 och y-värdet 25 och det stämde ju med det jag fick fram när jag räknade.